Vi går vidare till ett annat mycket giftigt ämne, nämligen natriumacid, som jag vill också nämna för att det här är ett ämne som också tillhör de här extremt giftiga, extremt farliga ämnena, även i små mängder då. Och vad är natriumacid för någonting då, tror ni? Ja, ni kanske inte har hört talas om det, men det finns faktiskt i var mans bil. Det är nämligen det som finns i krockkuddarna i bilarna som gör att krockkuddarna flyger upp och vid en krock och skyddar oss då. För den måste ju expandera momentant, så det måste ju vara någonting som exploderar samtidigt, som man inte kan använda dynamit i bilen, för att då flyger vi alla i luften så att säga. Va? Utan där funkar natriumacid, för det är en explosiv kemikalie då. Så att där används det då industriellt, och mig veteligt så har det aldrig i stort sett lett till något förgiftningsfall från en krockkudde då. Men jag kan tänka mig att man måste ha viss försiktighet när man demonterar bilar, när man hanterar detta, för att när man jobbar med natriumacid så måste man använda skyddsdräkt och handskar och allt detta och vara väldigt, väldigt försiktig. Det används ju inom industrin då, och inom läkemedelsindustrin, bland annat för att så att säga hålla nere tillväxt av bakterier och sådana här saker då. Används också för att tillverka andra kemikalier då. Men det här är giftigt, det är explosivt, och det är dessutom inte så bra om detta kommer ut i naturen. 1 gram natriumacid kan ge en dödlig förgiftning. De symptom man får är kramper, kraftigt blodtrycksfall, medvetslöshet och till slut cirkulationskollaps då. Vi hade ett fall i år av en kvinna som tog natriumacid i ett suicid för inte särskilt länge sedan. Och hon hittades på ett vandrarhem här i Göteborg med en påse bredvid sig. Och jag är inte klar över varför man kommer tänka på natriumacid, men jag tror faktiskt det var så enkelt som att det stod på den här påsen då. Och då när man tog hand om den här kvinnan och fick klart för sig att det var natriumacid, så var man också väldigt försiktig med hela hanteringen av det här vandrarhemmet. Man fick isolera det, man fick dekontaminera det, man fick dekontaminera personal som hade jobbat med det. Och det är ofta det som händer när man jobbar med de här ytterst, ytterst giftiga substanserna, att man måste tänka på inte bara patientens säkerhet utan också personalens säkerhet då. Så att dekontaminering är någonting som hör till många av de här giftiga kemikalierna, även så med natriumacid då. Strychnin är en annan biologisk gift som kommer ifrån ett träd som faktiskt heter rävkaketräd. Och det kommer sig av att man förr i världen kände till att om man blandade detta i kakor som man la ut för att lura räven och ha ihjäl räven, så käkade de detta, som jag förstår, och då dog rävarna. Och de dog i en bild av kramper och överstimulering av CNS då. Så att det här är någonting som är centralstimulerande kan man säga, men som då ger toxiska symptom genom att det är så kraftigt påslag i CNS då, va? Och det här har en extremt bitter smak. Och överhuvudtaget ska man ju också vara lite försiktig med sånt som är bittert då. Ni kanske känner till att till exempel bittermandel kan innehålla cyanid. Och bittermandlar får man äta många av om man ska dö av cyanidförgiftning. Men barn till exempel som har fått i sig mer än 6 bittermandlar, de kan faktiskt få en lindrig cyanidförgiftning då. Så då kan man behöva åka till sjukhus. Men en bittermandel är inte farligt. I alla fall, dödlig dos av strychnin är ungefär 150 milligram. Och det är också besläktat med ett annat giftigt ämne som heter brucin. Så att en strychninförgiftning kanske ni också känner igen från Agatha Christies deckare. För det finns med där. Det ger då den här kraftiga stimuleringen när man tugga fragga och där man får muskelspasmer och där man får kramper och konvulsioner. Det här är ett dramatiskt insjuknande då. Mycket mer dramatiskt än till exempel ett ormbett som också kan gå med chock. Men det här går med de här typiska kända kramperna och konvulsionerna. Och
Det är till och med känt att man går upp i opistotonus då, om man är förgiftad av stryknin. Och dör man i detta så är det beskrivet att hela kroppen går in i en stor spasm, så att säga. Man får kraftiga muskelspasmer och uttalar sån här rigor mortis då. Det finns också faktiskt en del moderna, nya såna här psykoaktiva substanser, nätdroger, som ungefär på samma sätt triggar CNS, utlöser såna här kraftiga spasmer och också då med till slut då en rigor mortis då. Vissa bantningspreparat till exempel har kunnat ge detta. Så något om ricin. Ricin är ett gift som kommer från frökapslarna på växten ricin. Och hur giftigt är det då? Ja, vi vet ju alla att vi kanske som barn fick i oss ricinolja, och det var ju inte giftigt då. Nej, det är det inte. Utan det är så att det är oljan från ricinbönorna, på engelska kallas de castor beans. Oljan är inte giftig, utan den är laxerande då, så den använder man som laxermedel mot förstoppning. Men däremot det som är kvar när man har pressat ur oljan, det kan innehålla lite grann ricin då, inte mycket men lite, och det kan vara giftigt även i väldigt små mängder, så lite som 0,2 milligram kan faktiskt vara dödligt. Så det behövs faktiskt väldigt lite av riktigt ricin då för att man ska dö. Och ricin har ju använts då också vid mordfall. Till exempel i Bulgarien 1978, det här kända paraplymordet då, så kunde man använda ricin. Ricin har ingen antidot, och på det viset så är det också svårt att behandla de här patienterna, och de kommer in med bland annat då lungsymptom med en respiratorisk insufficiens som är progredierande, och de har också gastrointestinala symptom med blödningar, och de utvecklar till slut multipel organsvikt med njursvikt, leversvikt och lungsvikt och dör. Antrax är ett annat giftigt ämne som har använts som terrormedel. Det kallas ju för mjältbrand, och det är ju då en endemiskt förekommande zoonos. Den orsakas av den här bacillen som heter Bacillus anthracis då, som är en typ av en sån här sporbildande stav då. Inte så vanligt, gudskelov då, men det läskiga är ju så att säga att det är extremt farligt att få i sig de här sporerna, och det är svårt att bli av med sporerna då, så att man kan till exempel koka eller frysa, och det hjälper inte, man blir inte av med det ändå. Om det finns i kött till exempel då, utan enda sättet är att förbränna och gräva ner. Antrax kan alltså spridas via infekterade sår, och det kan spridas då via födoämnen eller via inhalation då. Och det ger ju då en infektionsbild där man söker för feber och ömmande körtlar och allmän sjukdomskänsla, som sen då progredierar till en livshotande infektionssjukdom med, om det angriper lungorna, nästan 100% dödlighet då. Så att det här är en väldigt, väldigt farlig infektion, men det finns behandling, och vanligt penicillin, V-penicillin, är faktiskt förstahandsmedel då i behandlingen av antrax, men det gäller att se upp. Så till sist tänkte jag säga något litet också om olika ormgifter, som också är väldigt giftigt förstås om man blir biten av en giftig orm då. Det är så här i Sverige att vi har bara en giftig orm ute i naturen, och det är huggormen. Sen finns det då snokar ute i naturen också som kan bli lika stora som en huggorm eller till och med större. En snok kan bli över en meter stor, till och med 1,5 eller ännu större, medan en vanlig huggorm oftast inte blir mer än 75 cm ungefär. Jag tror de flesta av er har någon gång råkat på patienter som blivit bitna av svensk huggorm då. Den heter Vipera berus. Däremot kanske inte så många av er som har handlagt patienter som blivit bitna av tropiska ormar. Men det är inte helt ovanligt. Det finns gott om tropiska ormar i Sverige.
i privata terrarier och sen i några då offentliga terrarier som till exempel Universium i Göteborg eller Skansenakvariet i Stockholm. Där finns det tropiska giftormar som är riktigt farliga då. Men det finns även privatpersoner som har hemma både kobror och mambor och andra riktigt, riktigt giftiga ormar då. Så att de här är värda att känna till. Man frågar sig alltid vilken orm är det som är världens giftigaste orm då? Och vad ska man titta då? Ska man titta på LD50 eller ska man titta på den orm som orsakar flest dödsfall till exempel då? Så att farligheten får väl ändå vara på något sätt summan av LD50 och ormens benägenhet att bita och skada människor då. Och till exempel är det så att den orm som har lägst LD50-värde, alltså där minst mängd ormgift ger bortfall av 50% av populationen, det är inlandstaipanen från centrala Australien då. Så att den bruna inlandstaipanen, en stor orm som finns där, får man då anse vara världens giftigaste orm. Men den är ganska snäll den här ormen då. Den biter inte särskilt ofta. Och faktum är att det är väldigt sällsynt med dödsfall till följd av bett av den här inlandstaipanen då. I Australien är det ungefär 1-3 dödsfall per år av giftiga ormar. Medan det globalt är säkert över 100 000 dödsfall. Och de allra flesta dödsfallen till följd av giftiga ormar, det sker i Asien och i Afrika. Framförallt i Asien då. Här tänkte jag ändå för skojs skull bara lista för er LD50 för de olika giftiga ormarna då. Och vad som är lite intressant att se då naturligtvis ettan, inlandstaipan. Men ni ser också att det finns en rad olika havsormar med på den här listan. För att havsormarna måste ha ett riktigt giftigt gift när de ska fånga fiskar då, för att inte fisken ska simma iväg så att säga när den är biten och försvinna. Så måste havsormen få ihjäl fisken snabbt och effektivt. Så därför är det havsormarnas gift väldigt, väldigt giftigt och med lågt LD50-värde. Men de är inte särskilt farliga för människor, för att de biter i regel inte människor då. Men man får vara försiktig om man skulle råka se en havsorm då. I omhändertagandet av ormbett så är det ju så att det allra viktigaste om det är ett allvarligt bett är att behandla med serum. Och det här serumet då har vi bara tillgängligt för huggorm på de flesta sjukhus i Sverige. Men det finns ett 20-tal olika serar runt om i Sverige som man kan få tag på för behandling av de här tropiska ormarna. Om ni skulle råka få in någon sån här riktigt farligt ormbett. Och då är det viktigt att snabbt få tag på dem. Flera av de här kobraarterna ger upphov till förlamningar, neurologiska symptom. Vilket betyder att patienten riskerar att tappa andan och få en andningssvikt. Och då måste man intubera patienten och det får man göra tidigt. Och sen får man se till att skaffa fram ett serum som man kan behandla med. Då. Och då gäller det att ha så specifikt serum som möjligt. Då. Och det finns serum att få tag på från apoteket Scheele i Stockholm. Det finns att få tag på några serum också från Skansenakvariet. Men man bör ringa giftinformation och få vägledning därifrån varifrån man kan skaffa fram ett serum. Då. Huggormsbett däremot, då, där har vi serum oftast på sjukhus tillgängligt. Då. Och utöver serumbehandling så vet ni att man kan behandla med både kortison och adrenalin. Men den vetenskapliga evidensen för både kortison och adrenalin är faktiskt ganska svag. Utan är det någon som är riktigt dålig med allmän symptom så är det serum som gäller. Och man kan också behöva upprepa den här behandlingen. Man bör nog också behandla ormbett som är mer än 10 cm stora då, om det sprider sig svullnad, smärta, rodnad, mer än 10 cm. Detta var något om de riktigt, riktigt farliga förgiftningarna som jag tycker var viktigt att gå igenom idag med er, för att det är ingenting som ni stöter på dagligdags på något sätt, men det kan ändå vara roligt att känna till lite grann och även om de sällsynta, de ovanliga förgiftningarna. Och är det så att ni råkar ut för någon sån här så ta vara på fallen, skriv ner ordentligt så att ni får en chans att förmedla till oss andra så vi också kan lära oss mer om de här fallen. Tack ska ni ha för att ni lyssnade.